Välkommen, välkommen. Nu börjar vi. Till detta brobryggande seminarium om trippelkriserna som världen upplever. Det här är ett brobryggande seminarium för forskare att kunna tillgängliggöra sina resultat till riksdagen. Men det handlar också om att alla ni som är här idag från olika verksamheter och organisationer och med expertis från olika håll ska känna er väldigt välkomna att delta i samtalet. Jag som talar just nu heter Jytte Guteland och är riksdagsledamot verksam i miljö- och jordbruksutskottet och har en erfarenhet från Europaparlamentet också. Och jag deltog i höstas vid Uppsala Health Summit och fick ta del av lite av den diskussion som pågick där. Och det var där tanken väcktes att vi borde också samlas i riksdagen och föra in forskningens resultat i de debatter och diskussioner som förs i det här huset. Så det är upprinnelsen till detta seminarium. Vi har en jättefin panel på plats som jag tror ska belysa olika delar av de trippelkriser som vi nu upplever. Vi har ju en gedigen panel. Jag ska snart låta Margot Wallström få inleda detta, så övriga panelen kommer att bli presenterat allt eftersom. Men Margot Wallström är ju en politiker som har en erfarenhet som få andra av att befinna sig i institutioner som gör skillnad för de frågor vi pratar om idag. Med erfarenhet både då ifrån EU-kommissionen som miljökommissionär och en av de viktigaste politikerna när det handlar om den breda kemikalielagstiftningen REACH. Men också förstås hemma i olika roller som utrikesminister, inte minst det sista stora politiska uppdraget hemma vid. Och där såklart idag flera av de här globala frågorna blir relevanta för utrikesministrarna i världen. Det kunde jag själv också se i Europaparlamentet, att den diskussionen blev mer närvarande. Inte minst då den globala upphettningen, men också frågor som rör biologisk mångfald och hälsa, kemikalier, har också fått en mer global debatt, eller blivit mer närvarande i den globala debatten mellan utrikesministrarna. Men sen idag är du ordförande för Palmecentret, och det tar ju också sig an de här frågorna. Och sen så vet jag att du har den här stora och viktiga rollen nu när det gäller de miljöskador som Ryssland har åsamkat Ukraina. Och jag tänker att du kanske kommer säga något ord om ekocid och så också. Men med det sagt så vill jag ju bara mycket kort säga att från mitt eget perspektiv så tycker jag att politiken borde uppmärksamma de frågor vi kommer diskutera här idag mycket, mycket mer. Det är ändå förutsättningar för liv och hälsa för oss alla i framtiden. Och vi vet att både den situation vi har för klimatet men också när det gäller den enorma cocktail av kemikalier som vi alla omger oss av och som vår natur skadas av borde få mycket, mycket mer uppmärksamhet. I helgen lyssnade jag på Konflikt och hörde en del hårresande beskrivningar av vilken typ av effekter det har med plasterna i världen och hur mycket våra kroppar påverkas och i princip alla organ idag. Och det kommer ju också få hälsoeffekter för om man tittar på gruppnivå och har det redan nu. Och det här kommer forskarna kunna berätta om. Men nu är ordet Margot Wallströms. Ord och scen är din och du får beskriva dina erfarenheter och ge oss verktygen, tänkte vi, om hur man kan förändra politiskt. Varsågod. Tack så mycket. Och det var en stor uppgift som du la på mig där nu. Men jag vill faktiskt börja med att säga tack till alla er som är här idag runt bordet. Vi har docenter och professorer och jag måste ändå särskilt få säga tack till Åke Bergman. Därför att, och det kommer vi till, men han har varit en konstant under ett antal år, inte minst när det gäller att mäta miljögifter i vårt blod. Också Jytte har utsatt sig för detta.
Och jag ska komma tillbaka till det, men hur viktiga ni är, om ni nu är experter eller journalister eller bara allmänt intresserade, de här frågorna är inte lätta att driva. Och det kan jag säga med perspektiv och tänka tillbaka. Och jag tog fram den lådan med, som det står REACH och kemikaliepolitik på, hemma. Och påmindes om allt vad strider det har varit faktiskt under årens lopp. För att både skapa en större kunskap om alla de här frågorna. Och försöka att introducera det som kopplar ihop, vill jag säga, miljö och hälsa. Och det är en sak som jag tycker att jag misslyckades med. Jag tror att man var för tidigt ute. Och det här är ju nu 20 år sedan. 1999 trädde jag till som kommissionär och var miljökommissionär fram till 2005. Och miljö och hälsa försökte vi oss på och visa att det här påverkar, det som sker med miljön påverkar vår hälsa. Men dels tyckte man inte att EU hade något mandat att jobba med den där frågan, och det var svårt att liksom få grepp om. Och jag minns att det vi försökte göra var att titta på barn och säga så här, hur lever barn i de olika EU-länderna och hur påverkar miljön deras hälsa? Och försöka beskriva det så att det liksom kom nära människor. Och det tyckte alla om, men det var svårt att sen liksom leva det här vidare till vad gör man då? Många barn kan cykla eller gå till skolan och känna sig liksom, säkra nog att göra det. Hur påverkas man av luftkvaliteten? Vad finns i maten? Hur lever man helt enkelt? Så att, det var för tidigt. Och höll jag på att säga, nu är det nästan för sent att försöka att komma till rätta med i alla fall plasternas inverkan. Och vi vet ju att sammantag, eller vi vet rättare sagt inte, men vi förstår att den sammantagna effekten av kemikaliecocktailen som vi alla har i våra kroppar, den kan vi ju inte riktigt beskriva. Det är supersvårt att göra det. Och det är svårt att spåra. Och då hade jag tänkt att ta mig till någonting alldeles tokigt idag. Nämligen att jag skulle återanvända ett gammalt tal som jag faktiskt höll 2008. Och det skulle jag göra bara för att, det har jag aldrig gjort förut kan jag säga. Det är lite skämmigt att göra. Men när jag läste det så tänkte jag att det är faktiskt en bra beskrivning för att ge oss lite bakgrund och hur den här striden om inte minst REACH och kemikalielagstiftning i EU, hur det utspelades. Och jag ska inte läsa hela alls, men jag kan ta några bitar så kan ni bättre förstå. Men jag skulle kunna börja i att säga det akuta som vi hanterar nu, som jag har haft förmånen och den stora glädjen att göra, för det har känts meningsfullt. Det är ju som medordförande i en grupp som Ukrainas regering har tillsatt och ihop med Zelensky, eller på uppdrag av Zelensky och med hjälp av hans stabschef Andriy Yermak, så har vi jobbat med att dels kartlägga hur miljöskadorna från kriget ser ut, och det har ju många miljöorganisationer redan gjort och Världsbanken och andra har varit aktiva, så det har handlat om att kondensera det här eller ställa samman det så man får en överblick, en sorts karta över miljöskadorna i Ukraina, och som ni förstår är de ju massiva. Och för det andra så var det att titta på ansvarsutkrävande, och då handlar det ju i hög grad om ekocid. Dels därför att Ukraina, Belarus och Ryssland själva har detta i sin nationella lagstiftning. Men det är ju också hur samlar man in bevis? Hur skapar vi en bevisföring för det här så att man kan driva det rättsligt så småningom? Och det har vi tittat på. Och för det tredje så är det hur bygger man tillbaka bättre och grönare och hållbarare? Så att de blir exempel. Och jag påstår att det de gör nu är otroligt modigt och framsynt. För det här har kallats krigets tysta offer historiskt. Och är ju det fortfarande. Det är ju ingen som skulle våga knysta om det ens när det gäller Gaza. Titta på förstörelsen där som är i det närmaste total. Men det vi kan konstatera är ju liksom att människor och djur dödas. Därför vi gör det här för människorna i Ukraina. Det är ju inte, det är inte för någonting annat. Det är för att människor ska kunna fortsätta leva och verka och överleva i Ukraina som vi gör det här. Skog och mark skövlas, vatten och luft förorenas och giftiga substanser som sprids. Och ni såg säkert också efter Kakhovka-dammen vad som hände
För där lösgjordes ju enorma mängder av olja, bensin, giftiga substanser, landminor som förflyttades som ännu inte har exploderat och en förstörelse som var enorm. Och det är mycket kring landminor förstås. Men jag har haft anledning att citera Tacitus som sa att och där man gjorde en öken kallar man det för fred. Och det är det man håller på med. Man gör öknar och försöker kalla det fred. Men här handlar det ju väldigt mycket om att titta på sammantaget vilka hälsokonsekvenser det här får också för Ukraina. Och att ha gjort det här till en prioriterad fråga i mitten av ett pågående krig, det är modigt och det är framsynt att göra det. Och som sagt, om kriget är på ett sätt det mest arkaiska vi har sett, så är det ju också det mest moderna. Därför att som aldrig förr kan man samla bevis. Man kan göra det från rymden, man kan ha drönare, man kan ha videobilder från när de här brotten begås och övergreppen begås. Så att det här är uppgiften vi har i alla fall. Och vi har 50 rekommendationer i vår rapport. Jag tror att jag hade den med mig, jag tänkte jag kunde visa den nu hur den ser ut. Men ni kan hitta den på nätet i alla fall. Och de är görbara. Det är sånt som de kan genomföra själva. Och mycket är ju att skaffa sig kapacitet för att vilka möjligheter har de att inspektera miljön till exempel. Väldigt lite. Och det här har inte haft så hög status i Ukraina förut. Vilka resurser har man att genomföra den uppstädning som behövs? Och framförallt, hur ska man få bort landminor som idag täcker 30% av deras territorium? Så att det är den uppgiften, och den är ju kopplad till historien. Och det var det jag tänkte att när jag gick tillbaka, och eftersom jag fick det här med perspektiv på miljögifter, så det här gamla talet, det hade rubriken Chemicals, the Achilles heel of our society, och var ett av de första. Nej, jag höll det i Göteborg faktiskt, och det skulle handla om hållbar utveckling. Och samtidigt som jag fann det så fann jag mina mindmaps. Och jag tänkte att här finns hela Reach. Kan jag visa er hur mina mindmaps såg ut på den tiden? Jag hade en jättestor anteckningsbok, jag vet inte om ni ser. Men här finns hela politiken, och så står det lugn, står det här också av någon anledning, att jag skulle hålla mig lugn. Så det var när jag presenterade också i parlamentet eller jag var runt i världen. Här finns alla grundläggande fakta. What's the problem? What do we want? High level of, alltså principerna, high level of protection, precautionary principle, promote substitution, non-toxic environment. And what are we proposing? Alltså vad innehåller förslaget? Och själva förslaget, då gjorde medarbetaren egen. Så här ser liksom REACH-planen ut. Och också vad motståndarna sa och så. Men som alla förstod, så var ju det här, vi ersatte, om jag kommer ihåg rätt, 60 lagar, existerande pieces of legislation i EU, 60, och skulle få det in i REACH-lagstiftningen. Och det var ju väldigt, väldigt mycket, det blev ju mycket fakta, det blev mycket det rättsliga, det blev mycket ska man kalla juridik och naturvetenskap i alltihop det här. Och till sist så kändes det där nästan oöverstigligt, därför att motståndet var så enormt. Och om ni kommer ihåg, kemikalieindustrin samlade ihop sig och skrev, jag tror i alla fall, 2 stridsskrifter som hade också rubriker som var så här Desert Storm. Det var liksom vad vi skulle göra. Då skulle i stort sett hela kemikalieindustrin i Europa försvinna om vi genomförde den här lagstiftningen. Och med siffror också som var grovt överdrivna. Och det kan vi ju se idag. Man kan ju gå tillbaka och läsa de här och se vad hände då. Vad blev det av alla de här ropen? Men det är ju också många jobb. Det var många jobb i Europa.
Och det betyder ju att människor lyssnar på det här. Och sen fick jag det här besöket av några läkare från Lancaster. Och så sa de till mig så här att en vuxen människa idag har ju flera hundra kemikalier, man-made chemicals, alltså, som inte fanns i dina föräldrars blod. Och då kom jag ihåg att jag tänkte så här, men varför kan det liksom flera hundra av de där kemikalierna som de räknade upp? Jag tyckte att det lät konstigt. Och jag minns att jag tänkte redan då, jag ska fasen i mig undersöka mitt eget blod om det där stämmer. Men så förstod jag ju snabbt att göra det går. Man kan ju inte liksom bara skanna sitt blod för vad som helst. Man måste ju veta vad man letar efter. Och så blev det ju så småningom. Så hittade jag den här. Att Wallströms blod innehöll 28 gifter. Vi letade efter 77 i olika grupper. DDT, PCB och PBD-substanser. Förstås flamskyddsmedel, pesticider och annat. Och så hade jag 28 och jag hade DDT i mitt blod. Och då ska man veta att jag inte kommer inte från en jordbrukarfamilj där det har kunnat finnas liksom i miljön. Det hade varit förbjudet under årtionden när jag växte upp. Och jag förstod att det här har jag också överfört till mina söner genom att amma dem och genom blodet. Och alltså det blev ett sånt genomslag som ni kan inte tro. Det här ändrade hela debatten om Reach. Jag tror Mikael kan intyga att det var på det sättet. Och plötsligt så kom folk fram till mig liksom på gatan i Bryssel eller om man åkte någonstans i Europa och sa, men du, det där blodprov, berätta mer om det. Vad är det, stämmer det och kan vi också ha det i vårt blod? Alltså vi har alla de här gifterna nu i våra blod. Vi har kemikalier i vårt blod därför att det finns i allting som vi gör. Och talet börjar med att jag beskriver det här. Jag börjar med att säga thank God for chemicals. Tack gode Gud för kemikalier. Och då studsar alla till, vad menar hon? Ja, men tänk om vi inte hade det. För det finns i allt från sminket som jag använder när jag skulle göra makeup på morgonen till vad som finns i bilen och man sitter på det just nu och vi har det i allt som vi möter i vårt dagliga liv. Och det är klart att det har underlättat våra moderna liv så enormt och fortsätter att göra det. Men i allt det vi möter så finns de här gifterna. Och sanningen var att så få av de här kemikalierna var överhuvudtaget testade. De få som då var testade, och det hade tagit, jag tror att det hade tagit 30 år att utvärdera ungefär lika många kemikalier och få någon sorts undersökning av dem, hur farliga de var i det system som existerade då. Därför att bevisföringen låg på myndigheterna att visa att någonting var farligt. Inte på producenterna att visa att det var ofarligt. Och det var ju det handlade om från början, att försöka vända på bevisbördan. Men de som hade undersökts visste vi ju i många fall var cancerogena. De var hormonstörande. De innehöll alla de här farliga sakerna för vår hälsa och för vår miljö. Så det var liksom utgångspunkten, men ett system som var helt ohanterligt med tanke på att redan då hade vi mer än 100 000, jag tror 110 000 kemikalier i det, liksom det grundläggande registret som hade upprättats. Så det var liksom starten. Men det som jag beskrev i det här talet då, det var ju att problemet var att man inte... Vänta, jag ska se om jag... Nu har jag fel papper. Jag tänkte jag skulle ta det där. Det där lilla talet. Och så kan jag bara säga några punkterna som kanske kan vara intressant för er. Och nu är det här på engelska. Gör det någonting? Att jag bara, nej, det gör ingenting. Jag beskrev att jag inte hade tänkt mig att det här var den första gåvan jag skulle ge till mina barn. Så var det inte att jag överförde så att säga, flamskyddsmedel eller hormonstörande ämnen till dem via amningen. Det var inte så det var tänkt. Och också att vi ju har sett i Europa en ökning av allergier,
respiratory diseases, cancers and problems with reproduction. Och också occupational skin diseases som faktiskt ledde till att man förlorade mer än 3 miljoner arbetsdagar varje år på grund av den, det slaget av åkommor. Och varje år så dog ungefär 100 000 människor från att utsättas för asbest. Och det här är siffror som då är från 2008. Så då formulerar vi problemet så där. It's a lack of knowledge, illustrated by the fact that only 3% of chemicals produced in volumes over 1,000 tons are properly tested. Det var bara 3%. The existing legislation, more than 25 years old, is inefficient, slow, and does not guarantee enough protection. Och det var på 10 år hade systemet bara åstadkommit 11 riskbedömningar for priority hazardous substances. På 10 år så var det 11 substanser, och så vet man hur många det finns. The burden of proof, som då var på myndigheterna, inte på producenterna. The liability regimes are insufficient, sa jag, och det finns en artificial divide between old chemicals som hade placerats på marknaden före 1981, som ni vet. Och där behövdes inga tester överhuvudtaget. Och nya kemikalier som krävde då att man testade dem från 10 kilo och uppåt. Så har det ju sett ut. Och a lack of transparency and information to the public. Så det vi ville göra var att bidra till att få en hållbar utveckling, att ha en hög nivå av säkerhet och skydd, att använda sig av försiktighetsprincipen, substitutionsprincipen, och att då måste man göra några saker. Man måste få ut mer information till konsumenter och användare, att det var nödvändigt. Vi måste sluta det här. Vi måste helt enkelt få mer kunskaper, skaffa oss mer kunskaper. Och sen så gick jag igenom några av de här sakerna. Och sen till slut så tyckte jag att det fanns några politiska läxor att lära. Lesson number one is to put it in the right context. Och kontexten och sammanhanget här var ju liksom hållbar utveckling. Hur ska man uppnå det? Om vi säger det i alla möjliga dokument, hur åstadkommer man det? Och att flytta, to move from words to deeds. Sen så måste man få balansen rätt. För det är klart att det var nödvändigt att lyssna också på användare, på småföretag. Och jag minns att vi var i Tyskland och just, jag tror att de hade en sån där docka som de satte nålar i med mitt ansikte på. Det här var jag ganska säker på. Men när vi satt och pratade med dem så kunde man ju säga, men hur skulle ni vilja utforma det här då? Vilket system kan ändå fungera också för producenter och de som den stora kemikalieindustrin? För man kan inte komma ifrån att de var en viktig faktor i alltihop det. Och lobbyingen var så enorm. Och det vet också Mikael som var aktiv på den tiden. 3 premiärministrar uppvaktade Prodi och sa att den där kvinnan får du ta bort som kommissionär. För att hon har förstört allting från utsläpp från bilar till att man vill införa den här kemikalielagstiftningen. Och jag kommer inte ihåg, vi hade ju fler. Vi la väldigt många lagförslag de där åren. Och som tur var så stod han upp för mig och för sina kommissionärer. För det var ju inte bara jag utan industrikommissionären också. Men lobbyingen från andra sidan var också stark, så miljörörelsen spelade en jätteviktig roll därför att de är kunniga. Och det tänker jag på idag när det är en konstig debatt om civilsamhälle och aktivism och jag vet inte allt. Hur skulle vi klara oss utan de här miljövännerna som är och demonstrerar och faktiskt, eller de som räknar fåglar eller de som håller reda på hur det ser ut i naturen och med alla de här sakerna. Och det handlar ju om hur vi skapar en dialog med dem. Så det var ju lika viktigt att lite grann hålla tillbaka dem också och säga att ni måste vara realistiska. Vi kommer inte att kunna få allt vi vill.
som är på den här sidan och ska skydda miljön. Utan vi måste få en balans i alltihopa. Och sen så blev ju det också en ytterligare läxa. Det var att man måste översätta det här som låter tekniskt och lagtekniskt bara till någonting som kan engagera medborgarna. För det som hände efter mitt blodprov, det var att då tyckte alla miljöministrar att de var också tvungna att göra miljö eller göra blodprov. Så det gjorde de ju. Och sen så gick det ju, höll på sig, nästan överstyr. För då fanns det ju de som stod upp i Europaparlamentet och sa att ja, men jag fick cancer. Tänk om det beror på det här. Och det kan ju ingen bevisa att det är på det sättet. Men ni förstår att det liksom väckte så, det väckte starka känslor. Och det väckte en känsla av att det här faktiskt berör mig som medborgare. Och sen var, har jag pratat för länge? Nej, men ja, en minut kvar. Ja. Och det sista här var ju också att inte underskatta motståndet, att förstå att det var en enorm lobbying och ett enormt motstånd. Och jag tror att det finns där idag också. Och jag tror att man ifrågasätts säkert också som forskare, och att det är inte så lätt att arbeta med de här frågorna. Och sen så sa jag att ytterligare en är att lagstiftning är bättre än, alltså, legislation is better than draft legislation. Alltså man måste faktiskt få det på papper, måste få fram någonting som gör att det här ska genomföras och går att genomföra. Så, och jag föreslog att framöver så behövs det. Redan då så sa jag att det kommer att behövas en internationell panel, ungefär som klimatpanelen, för att hantera hela frågan om kemikalier. Och vi är väl på väg dit på något sätt, tror jag, också i allmänna opinionen, att man förstår. Vi måste samla våra kunskaper och vår expertis för att kunna flytta fram positionerna. Och tänk vilken roll Sverige har haft. Med inte minst många av er, jag är säker på, som har jobbat på Kemikalieinspektionen, som har jobbat på Miljödepartementet när vi hade ett, och som också fortsätter att engagera sig och ta fram förslag och ligga i framkant. För initiativet är alltid i politiken. Det är där man måste vara och komma med en ny idé. Men vi kanske skulle kunna göra så här och visa vägen. Och vi visade att det gick. Därför att vi hade en seriös och ambitiös kemikalielagstiftning också, som vi på något sätt förde över på EU i EU-sammanhang. Så att det var ju en enorm resa, ser jag nu när jag påminns om det. Och inte alltid roligt, för att man hängdes ut. Och det var ju inte kul att sitta där när de här premiärministrarna försökte få chefen och kicka in heller, för att man var besvärlig. Men jag tror att om man känner att det man gör är riktigt och att det är för ett högre syfte som faktiskt handlar om människors hälsa och miljön, då är det värt det, även om man får stryk under vägen. Och inte minst de här personerna som sitter här nu, både Mikael, Åke och Gytte, har ju varit otroligt viktiga. Så att faktum är att ledarskap och initiativ också betyder jättemycket om vi ska lyckas med de här viktiga frågorna som ni har på er dagordning. Så tack, och tack för det ni gör. Tack, Margot. Tusen tack både för erfarenheterna och för dina insatser för att verkligen förändra i politiken och i lagstiftningen. Vi är många som är väldigt tacksamma för det. Och jag vill också nämna att vi var många som har följt efter, och jag vet att den nuvarande kommissionen också har, ja, både i engagemanget för att förändra, men också när det gäller detta med att ta blodprovet. Det blev liksom ett sätt att öppna dörrar över. Ja, politiker av olika politisk färg har gjort detta efter dig. Och jag har själv också, och du och jag tillsammans, gjorde ytterligare en sån här med Åke Bergman som initiator. Och det var ganska läskigt. Jag kan ändå nämna klorerade bekämpningsmedel, bromerade flamskyddsmedel, polyklorerade bifenyler, klorerade paraffiner och PFAS fanns i vårt blod, också i mitt. Och när du nu nämnde att du var din första gåva till dina barn,
så slog det mig med en viss chock att det var det ju för mig också. Det reflekterade inte jag över under den tiden. Det var som var lite... nytt var ju klorparaffinerna som var en slog sån här i... stapel. Ja. Så att, ja. Ja, det där kommer nog Åke att vilja prata mer om. Men nu så ska vi gå över till Mikael Karlsson, ännu en miljögigant i Sverige på väldigt många sätt. Det finns ju nästan inga områden eller så där du inte har haft ett väldigt stort inflytande. Och vi är väldigt glada att du är här. Också som personifierande av kopplingen mellan forskningen och påverkansarbetet i Sverige med din erfarenhet som ordförande för Svenska Naturskyddsföreningen. Är ju, det var så jag noterade dig första gången, men sen har ju du haft en lång tid av engagemang efter det som du gärna får berätta mer om. Men jag vet ju också att du är knuten till den här forskarvärlden som docent och kan personifiera så att säga bron emellan. Men ord och bild är ditt, jag vill inte ta någonting av din tid, så varsågod Mikael. Ja, tack så mycket för det och tack Margot för fantastisk inledning på det här. Det var många déjà vu på en gång som kom. Och det är tragiskt förstås det här med modersmjölken, men man kanske kan tänka då att ljuset färdas snabbare än miljögifterna, så att kärleken som mamman utstrålar till barnet når fram före kemikalierna. Tyvärr kommer de väl i och för sig redan via navelsträngsbrodet, men... Sorry. Det var fint sagt ändå. Jo, jag har då fått uppgiften att vidga perspektivet lite utöver de här föroreningarna, där miljögifter förstås är en del av problematiken och luftföroreningar en annan. Och de här skiljs ju både rättsligt och i forskning och sånt på lite olika sätt. Men det är ändå olika kemiska ämnen, föroreningar som belastar oss. Och det är en stor påverkan. Det brukar inte vara många som känner till att någonstans 6500 till 7000 svenskar dör varje år på grund av olagligt förorenad luft. Eller att ungefär 250 000 liv skulle kunna räddas om EU följer de riktlinjer för luftkvalitet som Världshälsoorganisationen har lagt fast. I världen dör det 7 miljoner människor varje år på grund av luftföroreningar. Vi kan prata om miljögifternas inverkan på liksom kroniska inverkan på hälsa och sånt, men det kommer de andra återkomma till. Men det är ett stort problem, och vi har också stora problem med förlorad biologisk mångfald runt omkring i världen. Det handlar om tusentals arter som är rödlistade i Sverige och olika ekosystem med hundratals arter hotade mer eller mindre. Pekar på att ungefär 1 miljon arter i världen skulle kunna försvinna om nuvarande trender fortsätter in i framtiden. Och den biologiska mångfalden är ju oerhört värdefull. Man kvantifierar den på olika sätt. En del visar att det motsvarar ungefär hälften av världens ekonomi. Det finns beräkningar på 90-talet som visar att värdet på ekosystemen, eller ekosystemtjänsterna som det kallas nu på forskarspråk, sedan ett antal år överstiger global bruttonationalprodukt flera gånger om. Så även här finns det då stora skador, och det dyraste som mänskligheten gett sig in på, världskrigen inräknade, är klimatförändringarna. Som ja, men ungefär vid samma tid som vi hade debatten om REACH så började klimatekonomer kvantifiera här. Nicholas Stern var en av dem som la fram en rapport på 600 sidor i en sån här högnivågrupp som EU-kommissionen använde för att lägga fram sitt 2020-2020-paket. Och pekar på att 20% av BNP-förluster följer av business as usual, och sen har Stern med rätta visat att han underskattade kostnaderna. Försäkringsbolag pekar på att i 2050 så kan länder som Frankrike och USA få 10-20% av BNP-förluster av de skador som uppkommer på grund av extremväder och en del annat. Så här har vi också extremt stora skador. Det som väl Nicholas Stern inte sa när han jämförde klimatförändringen med världskrigen var att världskrigen med all deras fasa varade i år. Här pratar vi om årtionden, eller i värsta fall århundraden. Så det finns ingenting som kan mäta sig med det här.
De här olika problemen pratar man allt oftare om som trippelkrisen. FN:s miljöförsamling tog upp det på senaste mötet nu i fjol, Genève, och tidigare år också. För att de här hänger ihop på olika sätt. Spridning av föroreningar kommer ni få höra mycket om, påverkar biologisk mångfald. Vi har ju de tragiska, välkända exemplen med havsörn, piggensfalk och så vidare. Men vi har en stor påverkan på biologisk mångfald även idag av en lång rad olika miljögifter som sprids. Men det återkommer andra till. Men på samma sätt så kan också förlust av biologisk mångfald påverka hanteringen av föroreningar negativt. Jag tror att vi bara är skummar liksom toppen på den lilla del av isberget som sticker upp ovanför ytan när det handlar om hur olika svampar och andra kan bidra till nedbrytningen av föroreningar i olika områden. Det är förstås inte det viktigaste. Det viktigaste är att minska föroreningarna, men cirkulering i ekosystem är oerhört viktigt och biologisk mångfald är en förutsättning för det. Luftföroreningarna, miljögifterna påverkar klimatet. Kemiindustrin är väl till 99% egentligen beroende av ett inflöde av råvaror som handlar om fossila bränslen. Tredje största utsläpparen i världen. Det finns vissa av de här luftföroreningarna som också bidrar till klimatpåverkan. Omvänt då så påverkar klimatet också luftföroreningarna. Särskilt under värmeböljor så kan vi få stillastående luft, höga temperaturer. Det kan bildas mycket högre halter av marknära ozon. Ozonskiktet är väldigt bra uppe i stratosfären. Och vi har slutat förstöra det som vi gjorde förr. Vilket var det värsta miljöproblemet, alla kategorier. Så det finns ju väldigt mycket hopp också när vi sätter in insatser. Men marknära ozon vid markytan är oerhört skadligt för vår hälsa och orsakar en lång rad av de här dödsfallen. Och det kan förstärkas då av värmeböljor orsakade av klimatförändringar. Klimatförändringarna är på sikt det allra värsta hotet, största hotet mot biologisk mångfald. När det blir varmare och vegetationszoner förflyttas, arter har begränsade spridningsmöjligheter och klarar inte det här. Korallreven kanske försvinner helt mellan 1,5-2 graders uppvärmning i världen. Vilket vi är på väg mot nu med ganska hög hastighet tyvärr. Biologisk mångfald är viktigt för klimatet eftersom vi kan skapa sänkor i skog och mark på olika sätt. Och både använda skogar för substitution, det är ett förnybart material, men också lagra in mer i systemen med naturbaserade lösningar. Så den här trippelkrisen hör ihop problembildsmässigt, men, och det är det fina med saken, den hör också ihop när det handlar om åtgärder. Och Margot sa ju tidigare att liksom hälsodimensionen på kemikaliefrågan var inte så tydlig från början. Och du sa att det misslyckats. Man kan väl säga att REACH ännu inte lett till målen. Det är fortfarande inte ett misslyckande för den starkaste kemikalielagstiftningen i hela världen som ni fick på plats. Vilket, men den motvind som fanns då är berömvärt många gånger om. Men här finns då lösningar som är gemensamma. Så att jag tänker så här, betala för en, tag tre. Så har vi ungefär. Om vi gör åtgärder på ett område här, så kan vi få stora fördelar inom alla tre problemområden. Och det kanske är ännu bättre. Den forskning vi gör som handlar om det som heter co-benefits, sidonyttor, visar att om vi använder naturbaserade lösningar som är bra för biologisk mångfald så kan de motverka klimatförändringar och samtidigt sänka halterna luftföroreningar. Och ofta är det monetära värdet av de här sidonyttorna i form av förbättrad luftkvalitet eller bättre hälsa på annat sätt värda mer än åtgärdskostnaden. Så därför är det så märkligt att vi hela tiden i klimatpolitiken pratar om burden sharing, så bördefördelning, det är egentligen skördefördelning. Det är mycket roligare att fördela en skörd som politiker än en börda. Så här finns väldigt många fördelar. De är vi tyvärr ganska dåliga på att beskriva runt omkring i världen, i EU och även i Sverige. En statlig utredning till exempel bedömer inte inverkan på miljömålen av förslag. Men alla miljöutredningar ska bedöma inverkan på olika ekonomiska parametrar. Så att hela systemet är i grunden skevt. Ungefär som det här vända bevisbördan. Så vi har liksom scenen är riggad för att de som vill mer på miljöområdet liksom genomför ett slags sysselsättningsarbete hela tiden. Så ungefär där kan man säga att vi befinner oss. Klimatfrågan har ju fått en väldigt stor uppmärksamhet på sistone med rätta. Och där skulle jag nog säga att om man tittar på EUs politik så har nu de här enskilda förslag som handlat om att minska
utsläpp från transportsektorn eller industrin eller kan handla, hamnat i inom ramen för det som Ursula von der Leyen drivit nu som Green Deal och det som kallas Fit for 55, ett stort, brett, otroligt imponerande paket som de flesta politiska beslutsfattare inte förstått konsekvenserna av, hur bra det är. Det räcker inte hela vägen fram. Det är också en del som missuppfattar den saken. Men det har liksom varit ett efter Parisavtalet internationellt och det här som von der Leyen med flera har gjort, som har gått igenom parlamentet och rådet och liksom är beslutat och gäller nu, så har fått ett systemskifte. Det handlar om prissättning på kol vid gränsen till exempel, för att exportera klimatpriser eller utsläppspriser till andra delar av världen. Det täcker samtliga delar, lite svagt på flyg och sånt, men ändå samtliga delar. Biologisk mångfald är på väg upp. Och båda de här, vi har ju UNFCCC och vi har CBD, på, alltså två globala konventioner. Men kemikaliefrågorna, som är precis lika oroväckande och allvarliga, har inte gått samma, vi ser inte samma utveckling. Biologisk mångfald, ska vi klara de här strategierna? Det blir ju biodiversitetsstrategin till 2010, till 2020, till 2030. Alla misslyckas hela tiden med en ny strategi. Men de kommer aldrig funka, man inte har koherens i politiken. Vi tittar på det här nu i forskningsprogram. Det vill säga, om jordbrukspolitiken och fiskepolitiken ligger kvar så kommer de här problemen bestå. Det löser man inte med en ny politisk strategi. Så att man kan lära mycket från klimatarbetet och ta det här helhetsgreppet. Och när det gäller kemikalier så är det framförallt industrikemikalier. Och det finns några bitar regler till förutom REACH-förordningen. Men där har nästan ingenting hänt. Den implementeras under 11 år och sen skulle den uppdateras och allting sånt. Och bara lagt en malpåse just nu, sen 5 år tillbaka. Globala avtal, plastavtal kanske kommer förhoppningsvis. Det förhandlas just nu igen och det är ju oerhört bra. Men det täcker bara, trots alla fördelar som finns här, täcker bara fortfarande en ganska liten begränsad del av problematiken. Så återigen då, lär av det här. Några avslutande snabba budskap här. Vi behöver bättre beslutsunderlag. De här sidonyttorna måste börja bedömas. För de förändrar den mentala bilden. Man får bort hjärnspöken att det här är svårt och dyrt. Och att det blir liksom mindre klimatförändring någon annanstans någon annan gång. Nej, det blir mindre extremväder i närheten. För dessutom bättre folkhälsa. Så att vi har nyttor som finns här idag av många sådana åtgärder. Och man måste belysa hur de här problembilderna hör samman. Då kanske vi kommer ut med att ja, men det här är bra för vår ekonomi och för vår hälsa och för vår välfärd och inte som något dåligt. Så att när politiken klär politiken i säck och aska så blir det förstås svårt att bedriva politik. Och det är det som sker just nu. Försiktighetsprincipen kan man prata länge om. Jag skrev en avhandling om den. Jag hade REACH som ett ganska kul exempel då. Men den måste då genomföras mer i detalj i både regler och tillämpningen av reglerna också i beslutsfattandet. Det sker ju ännu inte i REACH-förordningen annat än i vissa delar. Inte minst måste vi också sluta göda problemen. Det handlar om hundratals miljarder dollar i subventioner till att skapa problem i form av klimatförändringar, miljögifter och andra sånt. Flytta de pengarna till förnybara, hållbara lösningar istället. Fortfarande, vi betalar så här. Här får ni betalt för att göra en kolgruva. Så gör man en kolgruva så ska man helt plötsligt förbjuda människor att använda kolen. Det är klart att det är politiskt hopplöst. EU tog redan 2001 en plan för att fasa ut miljöskadliga subventioner. Det sker inte. I Sverige ökar de ju nu. Romina-effekten i Sverige innebär att svenska transportrelaterade utsläpp ökar med 50%. Aldrig sett någonting liknande hela mitt liv. Jag har hållit på med det här hela mitt liv. Sverige är nu ett av de absolut sämsta länderna av de länder som har haft en klimatpolitik. Alla kategorier. Det är fullständigt oförlåtligt. Policypaket då behövs och de behöver vara inte bara verksamma utan också rättvisa. Det vill säga, om man säger så här, nu gör vi en policy och det finns sidoeffekter av policy också. Då måste man förstås hantera. Men istället för att prata om att nu ska vi kompensera någon, då säger man indirekt att politiken är dålig, så gör man policypaketen direkt. Några sådana exempel i Sverige handlar om skatteväxling tidigare. Det är något som vi inte har pratat om på rätt många år nu. Men liksom, här är forskningen ganska tydlig att upplevd rättvisa är det viktigaste för att man ska få acceptans för politiken. Men man måste också då liksom, politiskt ledarskap sälja in den här. Vi vet ganska väl hur man ska göra det här. Det finns exempel runt omkring i världen att man återför till exempel intäkter eller att man differentierar skatter. Att man inte bara satsar på att göra det billigare att åka bil utan istället billigare att åka kollektivtrafik. Så att policypaket för en folklig klimatpolitik på riktigt är någonting som skulle behövas. Och samma sak gäller också då liksom, kunna förklara
problematiken med biologisk mångfald och miljögifter. Och även där är nog rättvisefrågorna på väg upp nu. Och vi tittar också på dem med Mistra Formas finansierat stort program som vi har som heter Fairtrans. Det vi nu gör Sveriges första medborgardialog om klimatet. Det har ju funnits i andra länder. Och man bör nog göra sånt även inom andra områden för att skapa engagemang och delaktighet. Vi kan lösa de här problemen. Tack. Många olika dimensioner här, och inte minst det här avslutande att få råg i ryggen över vad som behöver göras och kan göras är ju väldigt bra för oss här idag att stärka hoppet framåt. Jag ska raskt ta oss vidare nu till Åke Bergman, och det är ju nästan så att du inte behöver en presentation i det här rummet, men jag vill också precis som Margot säga att din roll som bro mellan olika studier och forskning och kollegor till dig till politiken kan inte överskattas. Det har varit otroligt viktigt under många, många, många års tid. Och jag vet att du har ett imponerande kontaktnät i båda världarna, så att säga. Och också tilltron till att politiken går att påverka och upplysa tror jag att vi behöver höra det idag. Och jag tror att svenska folket vill höra det också, för engagemanget är som sagt stort. Men jag ska inte ta tid ifrån dig, utan jag ska låta dig berätta om dig själv och din forskning och vilka reflektioner du skulle vilja delge oss här idag. Varsågod, Åke. Ja, tack så väldigt mycket för de där väldigt vänliga orden. Jag har bara jobbat på, tycker jag. När jag kom in 1975 och började med miljögifter tyckte jag att det var mycket att greppa. Alltså, det var ju ganska många olika föreningar då, men det var bara början. Det är titeln Miljögift i en aldrig sinande ström. Jag blir ganska trött på det, ärligt talat, att man ska behöva sätta en sån här rubrik. Men den är sann. Och jag vill bara fylla på det Mikael sa. Alltså, de här kriserna är kopplade. Men det finns orsak-verkan-samband som jag vill trycka på ännu mer. Alltså orsaker, alltså kemikalierna är orsaken till klimatförändringarna, är del i biodiversiteten. Men sen har vi alltså den här stora delen som implicit på något sätt ligger under miljöföroreningar eller miljögifter. Det är alla hälsoeffekterna på människor, djur och växter, alltså hela biosfärens påverkan. Och den upplever jag fortfarande inte har fått den betydelse som vi borde ha fått det till. Och jag hoppas inte jag ska tråka ut det allt för mycket. Jag ska inte i detalj gå igenom den här lilla grafen, men jag kunde inte låta bli att ändå sätta det lite grann i perspektiv. Och för att när det gäller kemikalier, Margot nämnde att du hade se så många, eller 28-30 i ditt blod i den analysen som gjordes i första tillfället. Men alltså det är ju bara en liten del av de som verkligen finns. Vi pratar idag om, finns någon rapport på drygt 200 000 kemikalier som finns i någon typ av kommersiell produktion. Men det är ändå inte sant, det kommer jag till i slutet, det handlar om många, många mer. Så det här är superkomplext. Exemplet med Percival Pott som 1775 rapporterade om pungcancer i skorstensfejar pojkar är ju en fantastisk observation. Arbetsmiljömässigt, alltså pojkarna som kröp upp och ner i skorstenarna utsattes för
det Percival Pott absolut inte visste var polycykliska aromatiska kolväten, PAH eller föreningar. Men där vet vi ju mycket mer nu såklart. Alla rökare och energiproduktion med fossila bränslen producerar ju inte bara koldioxid utan också de här typen av substanser. Sen gör jag ett snabbt hopp lite mer in i den moderna tiden. DDT upptäcktes ju också en orsak, eller verkan upptäcktes först innan kopplingen kom till DDT. Döende fåglar eller dålig reproduktion och så vidare. Men här följer jag upp lite grann att ja, DDT, det är väl en substans? Nej, det är det inte. Det är flera som finns i de blandningarna som användes. Och en del av dem har lite olika förändringar. Kommer tillbaka till mer om det. Däremot så blev det en stor förändring när det kom till PCB. För det var det precis tvärtom. Att man upptäckte, eller Sören Jensen som jobbar på Stockholms universitet, upptäckte PCB som en bieffekt av att han analyserade DDT. Vi visste ingenting om de biologiska effekterna vid det tillfället. Det dröjde in på 70-talet egentligen innan man började, eller när vi verkligen såg reproduktionseffekter och så vidare. Och säldöd eller sälreproduktion i Östersjön, mink och utter, som har en direkt koppling. Men i det här sammanhanget, då öppnades dammluckorna på något sätt. Och en lång rad pesticider och olika ämnen som jag har namngett för de som tycker det är kul att se sådana här namn. Över huvudet här på Sören. Men det kom ju i början på 70-talet. Sen följde en tid. Dioxinerna, det var ju det som verkligen satte en tydlig fokus på dioxiner. Det var ju olyckan i Sevi, alltså 1976. Men redan då visste vi att TCD, det som är en av dioxinerna, en av de 12 riktigt toxiska dioxinerna, man framställde TCDD på ett labb i Berlin, och personerna, två stycken som gjorde detta, blev oerhört sjuka och kunde inte fungera i jobblivet resten av livet. Så TCDD visste man var väldigt, väldigt giftig. Så det är lite grann av en mix här. Men flyttar vi oss sen framåt så kommer vi då till... Både PCB och dioxinerna är 209 enskilda kemiska substanser. DDT är säg 5-6-7 stycken. När vi kommer till bromerade flamskyddsmedel, där PBD är en av dem, det är också 209. Men det är ingenting att jämföra med det som nämndes här innan om klorparaffiner. Alltså det är betydligt fler. Jag har lite grann klorparaffiner som en case i min presentation till det här. PFOS vet mycket väl precis just den dagen när 3M sände ut sin pressmeddelande att man kommer att sluta tillverka och använda PFOS. Jag tillhörde nog en grupp forskare som var ganska typisk och tyckte ett nytt ämne. Ett nytt. Men det dröjde ju inte så himla länge förrän de där hade blivit 9, 50. Det här är siffror som figurerade i min värld över antalet PFAS som inte var skapat riktigt i brådrasket. Det kom väl runt 2010 någonting. Och sen så var det upp mot 5000, och idag så pratar vi om 10 000 PFAS-ämnen. Så det är ett oerhört komplext. Och det är lite grann i den här linjen som jag vill säga att problemet med kemikalier är långt större än att prata om de enskilda kemikalierna som sådana. Idag PFAS är ju välkänd för dricksvatten. Problematiken. Men där har vi också de som kanske
vi diskuterar mycket bisfenolen när man ersätter bisfenol A med andra bisfenoler som bland annat användes vid renovering av vattenledningar och där läckage ut i vattnet kom som en konsekvens. Den konsekvensen har reglerats genom att man inte får göra lining på inloppsvatten numera. Vi har ytterligare ett antal ämnen här som man kan lägga ut text om, men det fortsätter och de blir fler. Så var är de då någonstans? Jag tänker inte, ni får titta på listan över till vänster, men jag ska ge några exempel. På bekämpningsmedel så var jag på ett möte här alldeles nyligen. Pratade egentligen om 300-400 enskilda bekämpningsmedel. Men i bekämpningsmedel så finns många fler kemikalier. Plasterna vill jag ändå säga. Vi pratar om 16 000 kemikalier där. Men det är en underskattning och det gravaste. Men man tar inte riktigt mitt resonemang från tidigare nu in i den analysen. Men ni ser de här mixerstavarna uppe till, som en bild. Vad har de med var de finns? Jo, klorparaffiner eller polyklorerade alkaner, PCA, hittade vi på labbet. Men efter ett halvårs sökande så upptäckte vi att det var precis i en koppling nere vid bladet som man hade en ring som innehöll klorparaffiner. Det vill säga att barn, vuxna som använde nya mixerstavar kunde mycket väl få i sig en dos av de här klorparaffinerna den vägen eller PCA. Vattnet har jag redan pratat om som en väg in för exponeringen. Men sen så vill jag säga någonting om bröstmjölken. Därför att jag har en god vän som brukar säga att vi har bättre reglering på, han kom från Tyskland. Vi har bättre reglering på innehållet i det tyska ölet än vad vi har i modersmjölken. Där finns det ingen reglering alls. Det har ju varit en fantastisk sätt att visualisera innehållet. Men den är ju också väldigt tragisk att se. Nu är ju exponeringen från, det blir ju den integrerade exponeringen som dyker upp i modersmjölken. Men det är ju när barnet själv börjar äta. Men överföringen kommer ju av en lång rad kemikalier via placentan redan. Jag tänkte faktiskt komma till exemplet här. Naturvårdsverket gjorde 1979, jag minns det mycket väl, vi blev så irriterade. Vi vet allt vi behöver veta om PCB, nu får ni göra någonting annat. Så då gjorde vi det. Och här började vi återigen i en helt ny ända. Vi tittade på vad som fanns tillsammans med Naturvårdsverkets brackvattenlaboratorium, Uppsala universitet och Stockholms universitet. Så sa vi att vi borde titta på det som kallas PCA eller klorparaffinerna. Och det gjorde vi. Det kom ut en hel del bra studier från denna. Men analysmetodiken var urusel. Alltså det var jättesvårt. Men vi lyckades ändå komma en bit under 80-90-talet. Under 2010-talet så tog det ett jättesteg. Analytiska tekniken utvecklades enormt. Jag jobbade under 2012 till 2020 ungefär med projekt i Shanghai som var finansierat från Sverige. Och där gjorde vi den här skrämmande upptäckten att i Pilgrims Falk därifrån så hade vi prover som var helt dominerade av klorparaffinerna.
det var halter som var lika höga som vi hittade i havsörn som analyserades för PCB 1966. Och där alla de här andra föreningarna, de traditionella så att säga, utgjorde den här lilla sektorn av kemikalier. Då, 2019, så fick jag frågan, inte bara från Marit Wallström, utan från Socialdemokratiska partiet, kom det något kufiskt telefonsamtal att det fanns en önskan att få göra nya provtagningar. Och det var också det här som då gällde i första hand Gytte. Och detta var chansen in. Vi gjorde det 2019 i maj, tog prover. Men då såg jag chansen. För första gången ska vi analysera blodprover ifrån människa. Det var inte gjort tidigare. Och jag är ledsen att säga, men halterna var alldeles för höga. De ligger alltså i klass som PCB var också när man går tillbaka väldigt många år. Så att det här var fynd som har genererat väldigt bra chanser, möjligheter för oss att göra saker och ting framöver. Men till budskapen hör då att jag har ropat, skrikit, krävt deklarationsplikt för kemikaliematerial, varor och produkter. Någonting som också kom ut ifrån Uppsala Health Summit. Vi måste komma dit för allt på det här. Det här är jättesvårt för forskningen, för utvecklingen. Vi ser en kompetensförsörjningsproblematik. Det är kemikalieområdet i stort. Utvecklingen sker snabbt och vi behöver kompetenta yngre människor som kommer in. Panelen för Science to Policy Panel som for Pollution and Waste, den har inte fått sitt slutliga namn, men den Mikael pratade ju om det också, är jätteviktig. Tack. Tack också till dig, Åke, som ger oss allt detta. Och jag tänker att även din presentation gör att man skulle vilja grotta ner sig mer och gå in i de olika ämnena. Men vi måste raskt vidare. Men jag vill nämna det nu, för jag tror att det var flera som kände att man vill ställa frågor. Att jag kommer att öppna på slutet, så att lite kort, innan vi får möjligheten att äta i det andra rummet. Och då, även där tror jag att vi kan fortsätta och lite mer informellt samtala också. Men nu ska vi raskt vidare, och nu ska det handla om hälsorisker och vägen framåt. Och Carl Gustav Bornehag, som är professor och som har arbetat med en studie som Selma-studien, som blev väldigt känd och som jag fick också ta del av när jag var Europaparlamentariker och flera av oss, och blev väldigt chockad över hur det såg ut. Och du har blivit intervjuad i medier och så om det ni fann, och där du nämnde att vi idag borde också titta lite mer på hälsoriskerna och inte bara så att säga bråd ond död här och nu, utan hur drabbar människan. Och det är det här samtalet idag handlar om väldigt mycket. Men jag måste säga att jag hoppas att du kommer att nämna lite grann om den här Selma-studien. Men ordet är ditt. Varsågod. Tack så mycket. Ja, min bakgrund är då inom det vi kallar miljöepidemiologi. Och det handlar alltså om att titta på människa och effekter. Och vi har ett stort fokus på barn och det tidiga livet. Och jag ska återkomma till vad vi menar lite med det. Men jag vill börja med en bild från Uppsala Health Summit som handlar om mätning av kemikalier. Och flera har ju varit inne på det här tidigare. Alltså vi har humanmätningar som vi behöver, men vi har också mätningar i miljön och mätningar i djur. Och det begrepp som var som ett paraplybegrepp för hela konferensen i Uppsala och som nu mer och mer används, är ju det här One Health.
Och det är väldigt viktigt att ha den aspekten att vi inte fokuserar i stuprör här, utan effekterna är på människan, men effekterna är också på djur och på miljö. Och det är dessutom så att vi i den forskning som bedrivs och i den miljöövervakning som bedrivs, så är det två problem. Det ena är att det finns inget bra samarbete mellan de här olika aspekterna, utan man kör på i sina stuprör utan att egentligen... Det finns jättestora vinster att interagera här. Och det andra är att det här kostar pengar och vi måste satsa på det här. Vi ska komma ihåg att miljöövervakning av den här typen ofta är den som hittar problem när det gäller kemikalier som har släppts ut i miljön. Det är ju en sak att inte släppa ut farliga, men när de har hamnat i miljön så måste vi övervaka för att förstå vad det är som händer. Min andra bild handlar om alltså att det tidiga livet är viktigt. Det här är en bild från vår Selma-studie där vi följer 2,500 kvinnor från tidig graviditet, och sen växlar vi över till barnen, om barnen är idag i 15-årsåldern. Alltså exponering under den här känsliga fostertiden är någonting som vi har vetat ganska länge nu, måste man säga, att den här utvecklingen som sker då är känslig. Och vi talar ofta om de här effekterna, hälsoeffekterna, i termer av cancer och svåra sjukdomar. Och de finns för väldigt många kemikalier. Men vi ska också komma ihåg att det handlar om utveckling. Alltså när man går till industrin och säger att titta här, födelsevikten sjunker för barn om deras mammor var exponerade under graviditeten, så tycker man att ja, det är väl ingen hälsoeffekt om man väger 50 gram mindre när man föds. Eller om vi sänker IQ med 2 steg i en standardiserad 100-skala. Det är väl ingen sjukdom. Det är ingenting. Eller om man förkortar avståndet mellan anus och pungen, könsorganen på pojkar, med 2 millimeter. De skrattar, det är ingen effekt. Men vi ska komma ihåg att de här är markörer för någonting. Om vi tar det här så kallade AGD-avståndet, där man mäter avståndet till könsorganen, så vet vi idag genom andra studier att det här kan ha påverkan på reproduktion. Men problemet är att vi ser ju inte reproduktionspåverkan förrän 25 år senare. Och det här är en jättefråga som vi måste hantera. Att vi kan inte, idag talar vi också, finns det effekter som går över generationer? Och alla som vet att en generation är 30 år. Ska vi följa det här på människa, så tar det kanske 100 år att följa för att se om vi har effekter nedströms. Och det här har att göra med den här tidiga delen av livet. Den måste vi ha med oss. Den andra handlar om vad som pågår, och den nämndes också tidigare här. Att det är ju ett dynamiskt system vi mäter på och tittar på. Och det sker saker hela tiden. Om vi tar det med plasterna. Jag rekommenderar er som inte har lyssnat på Konflikt de senaste dagarna, och även gårdagens P1. Alltså vad som händer på plastområdet idag, som ett exempel. Alltså hälften av alla plaster som har tillverkats i människans historia har tillverkats under de senaste 15 åren. Och hälften av alla plaster vi tillverkar är engångsartiklar som bara ska slängas. Och så växer det här problemet till ett gigantiskt problem. Men det jag vill belysa här, som också plasterna är ett bra exempel på, är att de innehåller kemikalier som vi är bekymrade över, och för många som vi vet är ett problem. Ta då till exempel nappflaskan som alla känner till. Den innehöll bisfenol A, BPA. Industrin vill inte byta det här. Det fanns inget som var mer hälsosamt än BPA. Men till slut så gav man upp och sa, ja okej, ni ska få bisfenol A-fria nappflaskor. Och till och med jag, som visste att det här var inte alls en lösning, blev ju glad över det. Tänk att de äntligen lyssnar på det. Och så byter de ut den molekylen mot en annan molekyl. Om ni tittar på de här molekylstrukturerna, så ser ni ju att de ser ju nästan likadana allihop. Och om det är någonting med den här strukturen som faktiskt ligger är orsaken till problemet. För det här, BPA, är ett hormonstörande ämne, en hormonstörande kemikalie. De byter ut till BPF i vissa fall. Och för bara ett par år sedan så publicerade vi ett papper att ju högre halt
av BPF som mamman hade i urinet i vecka 10 av graviditeten, ju lägre IQ hade barnen 7 år senare. Och då är vi alltså i en maskin här att de ändrar, de lägger, vrider lite på molekylen, stoppar in den i produkten igen och sen börjar den här resan om. Och vi ligger alltså 10 år efter hela tiden. Det här fungerar naturligtvis inte, utan den rimliga slutsatsen av det här är att vi måste våga ta steget och fasa ut grupper av kemikalier. För det är förmodligen så att de här vi byter ut med är precis lika dåliga som de som fanns från början. Och när man kommer då, PFAS kan ju ingen undgå idag att prata om, och alla pratar om det här. Alltså PFAS är verkligen ett exempel på den här One Health. Vi vet att det har betydelse för människan. Här är en bild från Selma hur exponeringen under tidig graviditet är kopplad till födelsevikt hos barnen. Ju högre exponering för mamman, desto lägre födelsevikt och en starkare effekt i flickor. Och alla barnläkare har under 100 års tid vetat att låg födelsevikt är en tidig markör som man ska hålla reda på. Därför att det säger någonting om hur graviditeten gick till. Men vi ser också effekter på djurlivet och sen så har vi effekterna på miljön. Och jag menar, det här är förmodligen ett av de värsta sakerna vi har gjort i historien, nämligen att tillverka en kemikalie som är så beständig och som inte bryts ner. De kallar alltså Forever Chemicals. Och det här är, alltså vi pratar om PCB som förbjöds för 50 år sedan. De mäter vi i Selma-barnen. Och de här kemikalierna är förmodligen ännu mer beständiga. Och det är återigen ett exempel på vi måste våga ta beslut att gå och fasa ut grupper av kemikalier. Mitt tredje handlar om hur riskbedömningen går till idag. Riskbedömning bygger på det jag sa tidigare, att man vet något om människan, hur vi är exponerade, och sen gör man ofta tester, toxikologiska tester i djurmodeller. Idag av etiska skäl så vill vi gå ifrån djurmodeller, därför att det är inte rimligt att ta livet av 20 000 råttor för att utvärdera en kemikalie. Så att idag försöker vi hitta andra mer cellbaserade tester. Men vi lär oss någonting där om ett dosrespons. Och sen kan vi räkna ut en referensdos, det vill säga en dos, det vill säga att under det här så är det inget problem. Och sen går vi och jämför mänsklig exponering med den här referensdosen, och så använder vi lite risksäkerhetsfaktorer. Och så kommer vi fram till att om den här kvoten är under 1, då är det inget problem. Och det här har varit lyckosamt i 100 år. Vi har verkligen kunnat fasa ut kemikalier på det här viset. Problemet idag är att vi är aldrig exponerade för en kemikalie i taget. Vi är exponerade för, nu räcker inte hundratals längre. Nästan allt vi mäter hittar vi i blod, i urin, i hår, i saliv. De finns här, och i placenta. Vi vet att de flesta av de här går över. Och då är frågan, är det så att det nuvarande riskvärderingssystemet för farliga kemikalier inte skyddar oss? Utan det ser ut som att det fungerar, men eftersom det är blandningar så kanske det inte fungerar. Både Åke och Joel och jag fick för 10 år sedan ett stort EU-projekt. Och EU satsade för 10 år sedan på, jag tror det var 5 projekt. Stora projekt för storleksordningen 400 miljoner för att ta reda på blandningars betydelse. Och då sa vi så här, låt oss använda den här approachen som vi har gjort för enskilda kemikalier, men vi gör det istället för blandningar. Så vi identifierade en blandning i mammor i Selma-studien som var kopplade till språkförsening hos barn. Och sen så tog vi den blandningen och använde i experimentella undersökningar. Och då kunde vi se att sköldkörteln och störningar i den funktionen påverkades av den här blandningen. Vilket är ett gott evidens för att blandningar har betydelse. Och så kunde vi ta fram en referensdos för blandningen istället. Och när vi sen då gick tillbaka och tittade, hur ser det då ut hos de här mammorna? Vad har de i kroppen av de här blandningarna som vi hittade? Och då visade det sig att över hälften av mammorna var exponerade för en dos som låg över
Den här kvoten var alltså över ett. Och så att här finns då en möjlighet att börja och tänka. Alltså idag skulle jag vilja hävda att vi har goda evidens för att blandningar har betydelse. Och att det nuvarande riskvärderingssystemet inte hanterar det. Det är inte det som är den vetenskapliga frågan idag, utan den stora frågan är hur ska vi göra riskvärdering med det? Och här kan man då tänka sig, vi har precis avslutat ett annat projekt mot Formas där vi har arbetat med det som kallas mixed reassessment factors. Så det är alltså ett sätt att riskvärdera enskilda kemikalier där man tar hänsyn till att de finns i blandningar. Men det här är svårt, det är jättesvårt och vi är absolut inte i hamn där. Men idag behöver vi inte diskutera att blandningar av kemikalier inte har betydelse, för det har de. Så att mina budskap här då är att det här med biomonitorering och miljöövervakning är extremt viktigt för att fatta vad som pågår där ute. Och då ska man komma ihåg att för det här krävs det resurser. Det här är inte gratis. Men det är själva grunden för att vi ska kunna både forska och göra någonting åt det. Och det andra handlar om det här med det tidiga livet. Det är jätteviktigt. Och kom ihåg att de här utvecklingseffekterna. Alltså om ni sänker IQ 2 enheter för en pojke i 10-årsåldern så kommer ni aldrig att märka, pojken kommer aldrig att märka det och inte familjen heller. Men på gruppnivå så betyder ju det här naturligtvis någonting. Och för andra små effekter så kan det här vara tidiga signaler som blir synliga först långt senare. Vi måste också fasa ut grupper av kemikalier och blandningarna är viktiga. Tack så mycket. Tack Carl Gustav. Det var otroligt spännande att lyssna också på detta och skrämmande i någon bemärkelse. Många i salen är ju väldigt insatta och så, men jag tror att i politiken så behöver vi få veta mer om det här och se hur vi kan skydda människors hälsa. Ni har ju öppnat med den här studien, flera av er här, ett fönster för någonting som behöver bäras vidare. Eller vi behöver få med oss det till politiken, men jag är också övertygad om att det är ett fönster till någonting väldigt stort. Alltså det handlar om många människors liv och det är mycket här som skulle påverkas av att vi tar del av den här forskningen. Jag måste säga att därför blir det också väldigt spännande att gå vidare just till det här med kemikalietestning och riskbedömning för en giftfri miljö. Så ska vi få lyssna på professor Joël Rueg som också har arbetat med samma typ av forskning men också med fokus på just hjärnan. Om vi tidigare har haft barnens hälsa i fokus så får vi nu veta ännu mer också om betydelserna för hjärnutveckling och så. Och det fick vi också i det här inlägget men jag tänker att det knyter ihop er två. Och det ska bli jättespännande att lyssna också på dig och ord och bild är ditt. Varsågod. Tack så mycket. Ja, tack att jag får prata lite mer om kemikalietestning faktiskt. Och jag tänker nu har vi hört jättemycket om hur många kemikalier som finns i miljön, i människan, vilka hälsoeffekter de har, de vi har redan. Och då tänker vi vidare hur många som är i pipeline som produceras, hur många nya kemikalier och material som kommer finnas, till exempel i samband med grön omställning i nya batterier eller solceller och så vidare. Och egentligen så skulle vi ju helst vilja att vi inte kommer dit där vi har en massa kemikalier som vi måste förbjuda och åtgärda, så som PFAS till exempel, utan vi vill förebygga att de har hälsoeffekter. Vi vill helst att de kemikalier som kommer på marknaden är säkra.
Och då kommer vi in i ett nytt problem, och det är faktiskt hur kemikalien testas idag. Och tack vare REACH så är det ju så att om en producent vill få en kemikalie på marknaden, så görs testningen av den här producenten, och myndigheter bedömer då datat som tas fram, och de vill helst att de här data kommer från så kallade OECD-validerade testguidelines-studier. Det är bra, därför att OECD:s testguidelines, de är accepterat från alla OECD-länder, vilket betyder att har man gjort en testguidelines-studie för ett land, så accepteras de här data i alla andra OECD-länder, så man sparar jättemycket tester där. Men å andra sidan, det som är dåligt är att de här testguidelines, kan man säga, baserat på förra århundrats kunskap egentligen. Så kanske inte helt så rudimentärt som den här testet som är illustrerat på bilden här, som kommer från prohibitionen, och där man var rekommenderad att testa hemmabränt på hunden för att se hur giftig den är. Men egentligen är det så att de här testguidelines, de görs på djur mestadels, de mäter akuta effekter och har svårt att plocka upp sådana effekter som Carl Gustaf just illustrerade, som är fördröjda, som är subtila, små tillväxtskillnader, IQ-skillnader. De här testguidelines plockar inte upp sådana effekter. Vad vi vill ha gärna är känsliga tester som är byggt på nutidens kunskap. De ska helst vara djurfria, som Carl Gustaf redan sa. Vi vill ha tester som, där vi inte behöver med de här tusentals kemikalier inte använda djur för att screena dem. Vi vill testa snabbt om en kemikalie kan potentiellt vara farligt eller inte. Och det är liksom inte så att vi inte har sådana metoder. Vi till exempel använder sådana metoder hela tiden på labbet. Utan problemet är att de används inte för regulatoriska riskbedömningar. Och en stor problem är en tidsaspekt. Det här, jag försökte illustrera det här. Så vi tar fram metoder, det tar ju sin tid. Men sen om man vill verkligen gå hela vägen och få det erkänt av OECD, så krävs det först en process som heter prevalidering, där man ska testa många kemikalier, där man ska testa dem i olika labb och se att den här metoden funkar faktiskt över flera labb och ger pålitliga resultat. Det är också någonting som faller helt mellan stolarna, därför att det är intressant längre som forskare att hålla på med det här. Men det är inte heller intressant för ett företag att utföra det här. Det är någonting som är helt ofinansierat. Det tar ungefär 2 år. Sen kan man lämna in det till OECD. Det finns ett datum per år där man kan göra det. Och sen tar den här hela valideringsprocessen upp till 5 år. Så det kan lätt gå 10 år till tills vi tycker nu har vi verkligen upptäckt och utvecklat något bra. Tills det eventuellt så är det regulatoriskt godkänt. Och jag kan berätta om jag har koordinerat ett EU-projekt som var tillsammans med 7 andra projekt i den här Urion-kluster, där målet var verkligen att utveckla nya metoder för att testa hormonstörande ämnen. Jag tycker att vi har jobbat rätt bra, så vi har utvecklat nästan 100 nya testmetoder. Cellbaserade in vitro-metoder och också datorbaserade metoder. Som jag vet har det inlämnats en till OECD och ungefär 10 är i den här prevalideringsfasen. Så ni kan liksom lätt räkna ut, och har EU ändå satsat väldigt mycket pengar, 50 miljoner euro var det, för de här 8 projekten som ändå tycker jag var rätt framgångsrika. Men det kommer ju ta
10 år minst tills resultaten verkligen slår igenom i regleringen om vi fortsätter med det här systemet. Som sagt finns det ett problem med den här prevalidering där det finns verkligen inga pengar alls. Det finns, som jag vet, 2 initiativ. En är Pepper som ett exempel, ett fransk initiativplattform som är ett samarbete mellan privata aktörer och myndigheter där man satsar på den här prevalideringsprocessen och prevaliderar 2-3 metoder varje år. Och det egentligen, alltså det måste då vara delvis franska företag och franska labb, så egentligen gynnar det i längden ju fransk näringsliv, skulle jag säga, om de sen har såna testmetoder som de erbjudas till industrin. Så det tänker jag är egentligen någonting att satsa på i längden. Därför att om vi vill komma dit där vi verkligen har bra testmetoder också, då kan vi börja förebygga också och vara säkra på att kemikalierna som släpps ut är faktiskt säkra. Så det tar mig till budskapen. Jag tycker verkligen, jag vet inte hur medvetna ni här i rummet är om det här problemet med de här testmetoderna, men jag tycker verkligen man ska satsa på den här valideringsprocessen mer. Den faller mellan stolarna och ingen vill finansiera den här och ingen har särskilt stort intresse att fullfölja den. Det skulle ge oss mer innovation och säkrare kemikalier. Sen är det också en annan sak. Det jag pratar om nu mest är ju kemikalietestning när det redan är en färdig sak som man vill komma ut till marknaden med. Men helst vill man ju börja ännu tidigare i en innovationsprocess, till exempel när det gäller nya teknologier för grön omställning. Då vill man egentligen redan veta väldigt tidigt när kemisterna håller på med sina nya molekyler. Kan de potentiellt vara ett problem? Och där behöver man inte ens använda metoder som är testguidelines eller något. Där kan man ju bara göra det genom goda samarbeten med toxikologer och miljökemister. Jag vet att i väldigt få ingenjörprogram finns toxikologi med. Alltså bara där kan man ju börja att liksom väcka intresset och medvetenhet. Så det tycker jag också är viktigt att man ökar mycket mer på de här samarbeten mellan de olika yrken. Och sen till slut kommer jag liksom tillbaka där du började och tycker ändå man ska trycka på att vi har bra ramverk eller de är på väg att komma och man ska se till att deras mål verkligen omsätts i praktiken. Och där vill jag egentligen sluta bara en sista, nu blev det helt omvänt, men för de som undrar vad det här är, det är alltså vad Jutte pratade om i första början från den här Uppsala Health Summit som vi hade om Chemical Pollution and One Health. Det är våra policy briefs som kom ut av de här diskussionerna som vi hade då. Och ni är de första som håller det i handen, alltså de släpps idag. Så de som vi inte har tagit, och sen finns det också på nätet. Och då kom det ju upp din inbjudan och tack så jättemycket att du fick komma. Det var verkligen jättekul och tack alla er som kom och lyssnar. Och nu hoppas jag att du har lite frågor. Ja, tack Joel. Tack Joel och tack för din fina att du knöt ihop säcken så bra, för jag ska inte göra någon lång avslutning då, utan istället ge ordet till någon fråga. Om det är någon som har väldigt, väldigt bråttom så finns det wraps där inne om man vill ha något sånt och behöver vi avvika, och så får vi hitta något sätt att transportera ner er. Annars kommer vi att gå i grupp sen. Men jag vill ge möjlighet, jag tittar i rummet så här, ja, en eller två frågor. Ja, och riksdagsledamöter som räcker upp handen direkt, så det är bra. Men jag tänkte också säga att jättefint att få
hur verktygen behöver och förutsättningarna behöver förbättras. Och jag tror att vi är en och annan som nu tänker att men det här behöver vi få en diskussion om politiskt, de här slutsatserna. Men jag förlänger inte det nu, utan vi kan prata om det där inne. Och då såg jag först handen här bak hos en av mina riksdagskollegor, och så såg vi någon EU-kandidat här också. Men jag börjar med dig, Ola. Ja, tack så jättemycket. Ola Möller heter jag, är socialdemokratisk riksdagsledamot. Jag ser inte några andra kollegor här inne mer än Gytte då, så då tänkte jag då får vi ju som värdar ställa en fråga. För mig är det här en helt absurd ordning. Att man får ösa ut massa bokstavligt talat skit över hela världen. Och sen är det vår uppgift att bevisa att det är fel. Alltså när man tänker liksom narkotikapolitiken, där förbjuder man liksom jättesnabbt substanser för att man byter någon molekyl hit eller dit. Men här så ska det gå liksom decennier. Beror detta enkom på att vi har en väldigt stark lobbymotståndare i det här? Eller finns det något sakligt skäl för att den här processen ska vara? För att i alla andra sammanhang borde man ju tillämpa försiktighetsprincipen. Bevisa att det är ofarligt, sen får ni använda det. Det här är ju helt sjukt, ursäkta uttrycket. Tack. Ska vi ta två frågor på en gång? Eller tre? Jag tyckte det var tre händer. Fyra till och med. Men vi kanske, klarar vi av två och två? Ja. Då tittar vi här bak då, Jesper. Ja. Tack snälla. Jag heter Jesper Lindholm och är då kandidat i Europavalet från Socialdemokraterna. Jag är också 34 snart och jag kan bara känna så här, alltså man har vuxit upp, min generation, med att det skulle bli bättre från början, och så känner man bara att det går åt fel håll. Och där känner jag att jag kandiderar för att jag vill ändå försöka ge hopp och erbjuda det som politiken borde göra istället. Och därför är det fantastiskt att lyssna på er experter och också föredömen i Margot och Gytte. Men om det är en sak man ska lyfta konkret som skulle kunna ge lite genomslag i den här debatten, då gör jag det gärna. Så säg gärna. Fick vi höra en önskan om att få politiska krav till just Europaparlamentet då. Men Olas fråga tycker jag också förtjänar ett svar, och därmed har panelen möjlighet att välja. Jag ser att Mikael räcker upp handen och Åke också. Ja. Och Margot. Ja, ja, det är sjukt kan man säga. Den andra statliga utredning jag satt med i av ungefär 20 vid det här laget var kemikalieutredningen i slutet på 90-talet. Där diskuterades möjligheten att för industrikemikalier göra ungefär samma sak som vi har för läkemedel eller bekämpningsmedel. Man kan ju aldrig visa någonting ofarlighet vetenskapsteoretiskt, men man kan ju kräva att alla tester görs. Den samlade bilden då, och sen var det propositionen som Kjell Larsson la på riksdagens bord 2001, var ju att nej, det skulle liksom bli en hämsko på innovation om man skulle testa alla industrikemikalier. Det skulle liksom inte gå att göra. Jag tycker väl att frågan egentligen inte är svart eller vit, utan man kan med gruppprövning och en hel del andra sätt, både på sånt som finns ute som blir föremål för auktorisering och annat sånt, eller liksom i stegen innan någonting introduceras, kunna gå fram med ett gruppperspektiv. För vi vet så otroligt mycket mer nu än för några decennier sedan när vi liksom tittade på enskilda ämnen. Nu vet vi väldigt mycket om grupper, vi vet väldigt mycket om blandningar och sånt. Och sådana förslag finns. Det kommer statliga utredningar som forskare var med och skrev för några år sedan. Och så. Sen kan man väl säga att Europaparlamentet, ja, genomför reformering av REACH-förordningen som skulle vara gjord för 1,5 år sedan, skulle kommissionen lagt ett förslag på bordet. Det finns i det senaste miljöhandlingsprogrammet bland annat ett antal punkter på hur REACH-förordningen borde förändras. Lågvolymkemikalier ska in, hormonstörande ämnen, blandningar ska in, gruppprövning ska in. Sverige driver nu en linje ihop med Tyskland och andra för gruppprövning i kemikaliemyndigheten ECHA på perfluorerade ämnen, men alltså REACH-reformen måste bli av. Den har tagit liksom paus nu i det politiska läge som är, tyvärr, men det behövs.
Ja, alltså en del i problematiken här när det gäller kemikalier som inte är läkemedel och bekämpningsmedel, att där finns det en helt annan tillvägagångssätt för att godkänna. Men det här är ju gamla kemikalier. Det finns en tendens att man förenklar diskussionen till att säga att ja, det kommer så många nya. Ja, det kommer kanske i nya applikationer. Men alltså det är kemikalier som utvecklades på 30, 40, 50-talet som är i bruk. Alltså tittar man på bromerade flamskyddsmedel, tittar man på mjukgörare och då har man liksom ett annat problem. Man fortsätter öka produktionen på de jag pratade mycket om, PCA, ligger på över 2 miljoner ton om året i världen. Och när PCB var på topp så låg det under 100 000 ton per år. Så att där finns en problematik som man skulle... Alltså kravet måste bli på nya kemikalier, som verkligen nya kemikalier som ska introduceras, måste genomgå en mycket tydligare roll. Och där akademisk forskning kommer in i arbetet redan på det planet. Gott. Jag tror det är jätteviktigt att ge lite hopp. Alltså det här går ju att ändra på. Och vi har gjort det, och Sverige har gjort det förut genom att vi har haft så duktiga människor på Kemikalieinspektionen. Vi har haft liksom ledare som har visat vägen och tagit initiativ. Vi har ju fått en hel åtgärdslista här från alla i panelen. Ni har ju gett oss precis konkreta förslag på vad som behöver göras. Och sen måste det bli liksom politiskt av det. Och då tror jag det är två spår, i alla fall, det här är bara min, jag kanske provocerar nu också när jag säger det här. Jag tror att det ena är verkligen barnspåret. Jag tror att man måste tala om, vill vi det bästa för våra barn, för en ny generation, med allt det som vi vet från Selma, från det åken, alla vad ni har sagt här nu, så förstår vi ju att vi vill väl ändå ge dem det bästa. Ska vi inte kunna ha leksaker som är helt kemikaliefria eller fria från giftiga kemikalier? Det var ju en kamp redan då. Och det var jättesvårt. Det var som om att världen står och skriker efter giftgröna leksaker som är fulla av kemikalier. Som om det inte skulle vara möjligt. Så man måste ju ha en bild av att det här är möjligt. Och vi måste ge, så vi sätter barnen i centrum och så arbetar baklänges från det. Vad är det då som behöver göras? Vi förstår ju att REACH måste ju hållas vid liv. REACH var en kompromiss. Det var här var så långt som vi kunde då. Men om ramverket ändå är sunt, om det finns en infrastruktur, då kan man se till att man får det att fungera bättre och bli mer effektivt utifrån dagens situation. Så det är absolut nödvändigt och det måste EU-länderna göra. Och jag tror att om vi hade, nu blir jag det här är ju en politisk kommentar, men om vi hade liksom en politisk ledning som verkligen var passionerade kring det här och att upprätthålla intresset för kemikalier, bra kemikalielagstiftning, då skulle man ju ta ett initiativ i EU. Så man komma fram med ett förslag och säga, så här ska vi hantera den här frågan framöver. Och ha en idé om saker som är mer resurser till forskningen, mera av det organisatoriska som behövs. Och slutligen så tror jag att det är en annat spår också som kommer att bli intressant. Och det är ju hormonstörande ämnen. Därför att, precis som du beskriver, jag läste den här boken som heter Countdown, som ju handlar om att i USA är man så förskräckt över att fertiliteten går ner. Man kan inte längre få barn på naturlig väg. Och vad beror det på? Först har man skyllt på kvinnorna under lång tid. Men nu har man sett att det också är spermieproduktionen som är för låg. Spermiekvalitet som är för låg. Vad är det som händer? Eller att vi får så mycket hormonstörande ämnen i oss att det kommer alltihop det här med könsidentitet och könsdysfori och allt annat. Att det faktiskt också hör ihop med det. Och det är kontroversiellt och svårt att hantera. Men det här är ju spår som är högst aktuella och viktiga. Det är viktigt att ta reda på hur det ser ut. Eller ska vi bara gissa? Men jag tror att göra det så att det kommer nära människor och en verklighet som vi lever i idag. Och göra det meningsfullt att faktiskt få forska om det. Så jag tycker att här har vi ju en rad saker som behöver... Varsågoda, ta er med i parlamentet och här i riksdagen och börja liksom att Sverige kan vara pådrivande. Vi kan ta tillbaka den rollen.
Nu insåg jag att jag har blivit för engagerad och inte tittat på klockan tillräckligt. För nu springer det iväg här. Men jag ger ändå ordet till tre personer, ett mycket kort svar. Och jag lovade Carl Gustav att du skulle få säga något litet också. Så jag börjar med dig. Nej, vi måste också komma ihåg en sak, och det är att vi utmanar kanske världens största industri i de här frågorna. Jag började för 35 år sedan att forska på astma och allergi hos barn, och då var den stora boven i dramat Philip Morris. Och vi talade om Philip Morris som en gigantiskt stort företag. Och det är ju ingenting när man börjar att jämföra med ExxonMobil och andra. Så att vi måste förstå att det finns krafter igång. Och det vet ju ni politiker mycket bättre. Och hur de jobbade när REACH-förordningen skulle komma till. Va? Det här får man inte glömma bort. Man ska inte bara se att vi gör ett dåligt jobb. Utan det är oerhörda krafter som vill ha kvar det här. Verkligen, verkligen. Då ska vi se ordet här och så. Det blir de sista. Tack. Robinet från Krav. Jag har en fråga angående hur ser lagstiftningen ut när det gäller utländska produkter eller produkter som producerats utanför Europa? För om man tittar på bekämpningsmedelsförordning till exempel, det skyddar EU-medborgare om hälsa här inne. Men det som produceras, maten som producerats utomlands eller utanför EU, kan spridas med bekämpningsmedel som är helt förbjudna inom EU och importeras här i Sverige. Så hur ser det ut med REACH-lagstiftningen? Och sen tänker jag tips för parlamentariker att se till att vi har en lagstiftning som skyddar också de andra människor runt i världen. Tack så mycket för konkret fråga. Tar vi. Jag vill egentligen bara säga att Joel, du knöt ihop säcken så himla fint och liksom lyft att det handlar jättemycket om metoder och att vi kan mäta liksom den utvecklingen och att övervaka. Men sen så tog du upp det här med liksom prediktivt, och där gör ju EU också en del initiativ och att liksom, vi måste göra rätt från början, och Joint Research Center och andra liksom har arbetat fram den här tillvägagångssättet för Safe and Sustainable by Design, att man tittar på liksom, i innovationsprocessen också hälsoeffekter, miljöeffekter med massa olika verktyg. Men så det är många, liksom, det är många spakar att dra i, och allt måste liksom hända samtidigt, men det sitter ihop och det behövs utbyte. Tack för den kommentaren. Och då, om det är någon som vill hugga på de här kommentarerna eller frågorna, så får en person det ordet. Ni ser oroliga ut att inta ordet. Nu var Mikael den som vågade sig på det. Så varsågod. Då får du avsluta helt enkelt. Jo, kemikalielagstiftningen ställer krav på importerade produkter på samma sätt som man ställer krav på produkter producerade inom Europa. Ungefär, inte genomgående, men om man säger någonting väldigt grovt. Men huvudproblemet är nog inte att det bryts mot reglerna. Det är ett stort problem i vissa fall med direktimport. Huvudproblemet är att reglerna inte markerar mot de farliga kemikalierna. Det är liksom inte brott mot lagstiftningen, utan svag lagstiftning som är det stora problemet runt omkring i världen, skulle jag säga. Även om Kemikalieinspektionen, som är världens bästa kemikaliemyndighet tycker jag, liksom hela tiden visar då att det kommer in varor med farliga kemikalier. Men det är liksom att miljöförstöringen är tillåten. Klimatförändringen är tillåten, miljögiftspridningen är tillåten, förlust och biologisk mångfald är tillåtet. Allt detta är tillåtet. Därför är det bra att vi sitter i riksdagen, för det är de som faktiskt gör saker otillåtna. Chemicals Denial skrev en artikel som handlar om just den här kraften i kemikalieindustrin, om någon vill intressera sig. Sista kommentaren är det hoppfulla. Faktiskt säger nu Kemikalieinspektionen i den fördjupade utvärderingen av målet giftfri miljö att trenden numera är positiv. Så har bedömningen inte varit tidigare. Så att det finns faktiskt hopp, och det beror ju på dels att aktörer tar egna initiativ, dels att lagstiftningen blir bättre och dess tillämpning blir bättre. Men resan är liksom långt ifrån över, men det finns ändå en positiv trend på ett miljömål att bejaka.
Tack så hemskt mycket och tack till denna fantastiska panel. En stor applåd till er, tycker jag. Och till Uppsala Health Summit och till alla er som bakom kulisserna här har hjälpt till att få ut ordet om det här, den här viktiga lunchseansen.